Hej och välkomna tillbaka till en vanlig vlogg härifrån lägenheten. Ni har ju fått se alla semestervloggar nu de senaste typ 2 veckorna. Men nu är det dags att gå tillbaka till det vanliga vardagliga livet. Och vad är inte bättre än att faktiskt börja boka av lite fler saker på min höstbucketlist. För er som har missat det så gjorde jag en liten bucketlist för hösten med saker som jag vill göra. Och så är det lite så här små mål. Men små grejer som jag vill få gjort den här hösten. Nej, jag spiller kaffe i soffan! Fan! Okej, det kommer inte i soffan. Det kommer imorgon och fan vilken tur. Men jag är fortfarande så taggad på hösten. Jag är till och med taggad på vintern. Men jag ska dricka upp mitt kaffe. Så ska jag hoppa in i duschen och spela in lite TikToks och sånt här. Och så startar vi dagen. Jag ska visa er hur jag på bästa sätt stylar mitt hår lockigt. Min spegel gick sönder. När vi reste hem, för jag hade ju med min sån här bordsspegel. Så jag bara köpte en ny till mig. Jag bara sätter ihop den. Den här var mycket lättare också. För den andra jag hade, alltså själva den här delen vägde jättemycket. Och så där. Så nu har jag en hel spegel igen, väldigt skönt. Ni vet hur det är, det tar typ 200 år för mitt hår att torka, så vi får leva med den här frisyren ett tag. Jag klippte faktiskt mitt hår häromdagen, typ i förrgår. Jag klippte av en sån här bit. Alltså håret kändes ju så himla äckligt efter att jag badat i saltvatten och sånt. Och sen så har liksom mina lager så här växt ut jättemycket, så det var liksom inget liv till håret, så jag klippte det och det känns mycket bättre nu. Det är inte alls lika tungt. Det känns mycket fräschare. Det går liksom att göra lite mer med håret. Så det känns bra. Här är lite kaos för att vi fick en leverans häromdagen från Zooplus. Vi köpte kattmat, kattsand. Vi köpte en ny leksak till katterna. Jag kan inte riktigt plocka ut den för att de blir helt galna när jag tar fram det. Men det var så här, sån här spö och så var det 3 olika såna här. Med fjädrar på som ser lite olika ut. Och de, alltså de älskar den leksaken. Alltså de försöker öppna, vi kan inte ha det framme för att de kommer att mäta upp fjädrarna. Alltså, men de försöker öppna här skåpet som jag har lagt in det i hela tiden. Och försöker leka med dem själva och sånt. De älskar den leksaken. Så det var verkligen en hit. Sen förr hade vi en sån här vattenfontän som Selma totalt tog sönder. När hon var liten. Så vi har inte vågat ha en sån igen. Men så såg vi att det fanns i keramik. Och de väger ju lite mer så att hon kan inte direkt flytta på det. Så vi köpte faktiskt en sån. Så här har vi den. Vi har ställt den på en pricka så här. För att Selma gillar att kasta ut vattnet. Men så här ser den ut. Men de har faktiskt tyckt om den här jättemycket. Jag vill ha en stor och härlig halssjal. Som är så här väldigt bred. Och härlig som man bara kan ta om sig, som är lång. Man kan ta om sig flera varv. Bara så här mysig. Nu till hösten och vintern. Så jag har ju köpt den. Jag köpte det här. Ett som är lite så här orange rött. Och sen ett som är lite brun beige typ. Jag köpte det på Hobby. Det heter på Portobello. Jag vet faktiskt inte riktigt vad färgen heter. Eller jo. Detta är nog färgen 18. Och det här är färgen 20. Men jag tyckte de här var så himla fina. Och först var min tanke att jag skulle bara göra med denna bruna. Men sen så tyckte jag att de här var så fina tillsammans. Så jag kommer använda båda. Jag kommer även använda en 5 mm virkdol. Och jag har totalt glömt bort hur man virkar. Så jag behöver bara hitta en tutorial på hur man börjar en virkning. Jag ska absolut inte göra något komplicerat, utan jag tänker bara något så här jättesimpelt. För att jag vill mer ha fokus på att typ färgerna ändras och inte så mycket att själva texturen på virkningen är liksom
speciell, eller vad man ska säga. Alltså mitt bästa tips när det kommer till virkning, det är bara att så här, söka upp hur man gör på YouTube. Det är så jag gör, för liksom jag kommer inte ihåg allting exakt hur man gör allt. Och man kan glömma bort liksom. Och då är det bara typ på YouTube, söka hur man gör någonting och sen så kommer det finnas en tutorial liksom på hur man gör det. Men jag ska bara så här börja med att göra en rad så rätt som jag tänker att hålan ska vara. Jag hoppas också att garnet ska räcka. Jag är lite osäker på den fronten. Jag har inte virkat så jättemycket, så jag känner så här, jag har dålig koll på hur mycket garn som går åt till olika projekt. Men jag tror jag har 10 garnnystan. Så jag hoppas att det räcker. Annars kan man ju beställa mer. Det är lite tråkigt ibland så här när man liksom måste stanna upp i ett projekt och inte kunna fortsätta för att garnet liksom tar slut. Men typ så här brett, det kommer ändå bli så här. Jag tror det är kanske några till, bara för att vara på den säkra sidan. Typ så. Jag tror det blir bra. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Alltså det känns som jag har virkat i typ flera timmar. Men så här långt har jag kommit. Alltså det här garnet var jättefint. Skitfin färg. Tänk typ en tröja i den här. Alltså det tar ju lång tid att virka. Och som sagt, jag har inte virkat så himla länge. Så alltså jag är inte världens snabbaste. Så det tar. Det tar sin lilla tid. Det är också mycket därför jag tycker om att virka, för man kan liksom inte snabba på det. Och sen om man väl blir färdig med någonting så vet man liksom att man har lagt ner mycket tid. Och man kan känna sig stolt över det man har gjort. Men jag tänkte faktiskt ta och berätta en liten hemlighet för er. På ett litet projekt som jag har hållit på att planera lite i bakgrunden. Alltså jag tycker absolut inte det är tråkigt att vlogga eller något sånt här. Jag tycker om det. Men ibland så känner jag att det kan kanske bli lite inte tråkigt, men liksom upprepande. Det är liksom det är samma format. Alltså visst, man kan vara kreativ och göra lite nya saker och sånt här. Jag känner mig ändå lite typ låst ibland. Och jag har känt länge att jag skulle vilja göra någonting mer. Jag har ju livestreamat lite innan. Och tycker ändå om det. Men
Jag vill liksom inte göra en livestream på det sättet som jag har gjort en livestream innan. Nu framåt, varje torsdag så kommer jag ha en livestream i 2 timmar. Det kommer liksom inte bara vara jag som så här bara sitter och typ läser saker i chatten och alltså att det inte är någonting planerat, utan jag kommer liksom ha en agenda som jag följer. Men kanske 3-5 olika topics liksom som jag känner att jag vill prata om den kvällen. Och om det är någonting som jag känner att jag vill göra eller liknande. Att det liksom händer någonting mer än att jag bara inte gör någonting. Alltså det är absolut inte något fel på sådana livestreams. Jag kan tycka om att titta på det ibland. Men jag tycker inte att jag är inte så bra på det. Och jag är inte särskilt underhållande att titta på. För liksom om jag bara sitter och gör någonting så säger jag inte någonting direkt. Så jag känner att jag vill ha liksom någon form av agenda som jag följer. Och det kan liksom ändras från avsnitt till avsnitt liksom. Och jag vill även att man ska liksom kunna titta på det här i efterhand. Man ska inte behöva se på livestreamen för att kunna titta på det. Utan jag vill också att man ska kunna, om man inte kan titta den kvällen, att man liksom kan gå in och titta i efterhand. Och ändå liksom kan hänga med och ja, men ändå tycker att det är underhållande. Så ja, det är det jag ska börja göra på torsdagskvällar. Och jag hoppas verkligen att det kommer vara någonting som ni tycker är roligt. Och som sagt, det kommer vara på torsdagar på kvällen. Så första livestreamen kommer komma nu på torsdag. Så ni får jättegärna komma in och titta på den. Och ni får väldigt gärna skriva kommentarer under den livestreamen på förslag på vad ni liksom skulle vilja se. För det här blir ju första och ja, jag vet inte hur det kommer gå. Jag har, ja, alltså vi får se hur allting kommer funka och så. Och ja, hur det går. Första kanske inte blir så jättebra. För att det är en första gång. Men förhoppningsvis så blir det liksom bättre med tiden. Som sagt, glöm inte att kolla in på torsdag kväll och vara med i livestreamen. Jag ska faktiskt ta en liten paus här i virkandet. För jag ska fana håret för att det har knappt torkat. Och så ska jag bara göra färdig TikToken som jag håller på att spela in. Typ så här flyger ju runt lite som en fågel, så de tror ju typ att det är en fågel så här när Selma får tag i den och så här tar den i munnen, så går hon iväg med den liksom, precis som alltså att hon har fått ett byte. Nu tog hon den, så springer hon iväg med den precis så som de gör alltså ute i naturen om de fångar en riktig fågel.
titta, kom se Emma. Kom se Emma. Just det här också att båda två liksom fortsätter att leka med den tillsammans. Det brukar de aldrig göra, för Selma brukar bli sur när Siri liksom kommer och ska vara med. Men de kan faktiskt leka tillsammans. En bit här på virkningen. Jag har virkat hela den här biten och det här blir liksom, alltså den här är som en fyrkant nu. Den är liksom lika bred som den är lång. Så nu har jag bytt till det här andra garnet och så ska jag göra en lika lång del med den här färgen. Vi får se hur långt jag kommer idag. Jag tror inte jag orkar veka allt för mycket mer för att jag börjar få ont i händerna. Jag tror nog jag har, ja, jag har vekat några timmar idag, så jag orkar inte allt för mycket. Nu orkar jag inte virka mer. Jag är så trött i mina händer. Men så här långt har jag kommit i alla fall idag. Alltså det ser jättelite ut. Det känns som jag typ inte har gjort någonting. Men den är ganska bred, så det tar lite tid. Men jag har inte hunnit komma så jättelångt på den här röd-orange färgen. Och jag tror inte garnet kommer räcka, för alltså bara det här bruna var typ nästan två garnnystan. Men ja, så här kommer det typ bli. Tänk så här, man kan så här ta den här om sig så här. Jag tror det kommer bli jättemysigt. Och sen så tänker jag att jag kanske ska göra matchande mössa. Alltså jag har blivit så jävla myggbiten. Alltså det är helt sinnessjukt. Vi var iväg i helgen och alltså jag hade så här fulltäckande kläder och jag hade strumpor, men ändå alltså jag blev biten på typ hela kroppen. Men det är inte så farligt. Alltså visst så här, det gör ont och det kliar och det har svunnat, men det är ändå hanterbart. Men jag blev biten jättemycket på fötterna. Och alltså mina fötter har svunnat upp. Alltså det ser ut som jag har haft elefantfötter. Och det har gjort så jävla ont. Jag har inte kunnat sova. Och jag kan liksom inte ha på mig skor och sånt här. För att mina fötter är liksom dubbelt så stora. Jag har sett att allergitabletter. Och jag har smörjt in med salvor. Och piss och skit. Och det har liksom inte, det har inte blivit bättre. På flera dagar. Men idag så är det faktiskt bättre. Mina fötter är inte alls lika svunna mer. Det gör fortfarande ont. Men inte alls lika mycket som de andra dagarna. Jag vaknade bara en eller två gånger i natt. Så det har varit skönt. Så förhoppningsvis imorgon så är det ännu bättre. Men alltså fy fan vad jobbigt det har varit. Så nu smörjer jag bara in med kortisol. Inte kortisol. Kortisonkräm. Jag ska fortsätta göra det tills de liksom är helt
borta. Och sen har jag även haft på så här kylbalsam. Alltså när jag vaknade på natten har jag fått gå upp och ta mer kylbalsam på fötterna och sånt här. Ja. Jag ska ta på det sen innan jag går och lägger mig. Men nu är det i alla fall bättre. Det är liksom inte lika svullet. Men alltså det har gjort så ont. Det är liksom, alltså det har gjort ont i mina leder. Ja, inte roligt. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi faktiskt i min livestream. Glöm inte att titta på den. Annars så ses vi i min nästa vlogg. Hejdå!